Andelen, när vi pratar om andelen, då pratar vi om delen av det hela. Okej? Okay. Och det här kan vi skriva i många olika sätt. Vi kan skriva den här som Brock Vi kan skriva också som decimal. Ska vi ta in henne. Det kan vara i decimal, det kan vara i procent. Och allting den här har vi gått igenom egentligen, men vi ska bara repetera igen när det handlar om andel. Okay. Till exempel vi har till exempel, du har, uh, i din uh, kylskåp, du har uh, fyra Cola och du har sex uh, Pepsi. Pepsi. Och sen du har fem Fanta. Är med? I kylskåpet. Hur många, hur många drickor har du tillsammans? Då är 15. Det här är din hela. Alla fattar? Ja, vi har räknat alla. Då heter den hela. Okej, okay. hela drickan, hela drickor som man har. Okej, okay. så om vi skulle räkna andelen då räknar vi andelen som är uh, andelen Fanta. Då räknar vi... Va? Sex! Hur många Fanta har vi? Ser, uh, ni ser inte min uh, skärm, förlåt, nej. Ada det säger ni ingenting, at ni ser inte min skärm. Okej, okay. jag hopas at ni ser nu. Okej, okay. vad bra. okay. vi om andelen fanta. Hur fanta har ni? Fem och det hela. Fem ton. Okay. Fem av femton, men det är jätteviktigt att när ni använder bråktal, ni måste förkorta. Hur man förkortar igen. Man dividerar, man tänker på någonting som man kan dividera båda med. med det. Så det här är ju fem dividerat med fem är ett och sen en M, M av Three. So, Varie, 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 three, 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 four, the fins, and Fantalar. Okay. And then uh, Pepsi, six, a uh, Fenton. Okay. We must have a then. Dividera med tre, jättebra. Det är två, två femtedelar. Okej, okay. därför jag kan inte dividera sex med fem. Det går inte med fem. Okej, okay, vad bra. Nästa. Fyra av femton. Kan vi förenkla den? Ett kan, behöver vi inte göra, fyra går det inte, två går det inte. så Det, det behöver vi inte förenkla. Nej, det går inte. Okay. Yes. Okay, so till example no creve it timar. We are your tio minuta, or more timar. Tio minuter, hur många timmar är det? Så har vi tio av 60. Jättebra, därför att det finns 60 minuter av en timme. Precis, så är det en sjättedel timme. Fattar ni? Vad bra. 40 minuter. Uh, 60 och sen? och sen med två, det är det bästa, då vi två av tre tredjedelar Okej, okay. 45 minuter. 45. Jo, det går. Ja, det går. Det kan börja med fem. Ja, vad blir det? Det är nio och tolv. Och sen tre. Okay. Tre fjärdedelar timme. Vad bra. med handlar om, handlar om andelen i brockform. Nu ska vi titta på andelen i procentform. Procent. Procent betyder delar. Okay. Then har har vi gått igenom innan ni måste komma ihog nu at vi ska förenkla saker och ting från decimal till procent till eh, bråk. Till exempel vi har eh, 100% betyder det att det är 1,00 Varför det? Därför att vi dividerar 100 med 100. Då får vi ett. Okay. I bråktal det är det också 1 genom ett. därför att ser ni att vi dividerade med 100 eller bara ett. Så det här är bråk. Nej, förlåt. Jo, det här är bråk menade jag. Och det här är decimal. Och det här är procent. Okej. Okay. Nu ska vi titta på en halv. Vad är det här i decimal tror ni? En halv. Kommer ni ihåg vad vi sa om det? 0,5 Jättebra. Eller 50. 0,50 och i procent. Precis det betyder 50 hundradelar. Ser ni det? 50 hundradelar. Då är det 50 procent. Okej. Okay. Nu ska vi titta på Enfiardadal, Enfiardadal, untuk mengapa persen? Nih, persis Enfiardadal adalah 25 persen. Menurut saya ada ide simal, nol koma 25, varför 25 procent? Därför att det är 25 hundradelar betyder det. Den här måste ni kunna utan till som jag har sagt innan, eller hur? Jag har ju sagt den där till er innan. 0,2 eller 0,20, vad är det i bråk och vad är det i procent? Hai 0,0 kom Sugi padasen Hai karenagon tabot dan dar semringer tab Rahman lnogon er anan tab oke dan 0 Vad är det I, igen i, i bråktal? Jag sa till er förut, kommer ni ihåg det? En femtedel, jättebra. Och det här är 20 hundradelar. Då är det här procent 20%. Okay. Den här måste ni kunna utan till Därför den här kommer ni att använda mycket. Okay? Det sista som vi ska gå igenom är eh, 10%. Vad är det i decimal? Och vad är det i bråktal? Precis, 10 dividerar med 100 och vad blir det då? Ay, det är bara 0,1 eller 0,10. Okay. Och i bråktal? Tio hundradelar så vi va? Och sen om vi förkortar, det med, tio, förkortar vi med tio, då har vi en tiondel. Heter det. 0,8 LR 0,82 ada sama. Sembilan satver. Oke, okay. Frogor Hitels Frogor. Inga frågor, det betyder att allting är lätt.